Hej, hallå allesammans, det är Johan. Och David. Och ja. Vi förra avsnittet höll vi på med det här. Vi har ett par rebirths kvar att göra. Vi höll på att göra launcher tracks för vårt för att kunna ta oss till Quarryt där. Eller vi kanske ska köra till spawn. Det kanske är kul. Det kanske jag borde göra. Till spawn. Nej, jag ska bygga till mitt my quarry. Ja. Ja, vi kan börja med... Vi kan börja med quarryt. Så. Vi har rebars. Gör lite stone slabs. Och med rebars ovanpå så får du ett stone ties. Och med det så får man... Ni kommer ihåg receptet. Så här. Launcher tracks. Okej, 3 stycken. Borde vara nog. Har vi någon track i frågan? Nej, ingen track. What? Måste de gå på reinforced rail, tror du? Inte en aning. Det vore ju kul. Mm. Alltså, de är inte så farliga att göra. Jag tror jag nästan gör dem. Just because. Lite steel. Och jag kommer behöva lava. Så jag tror jag ställer mig här in i Nethern och försöker skaffa lite... Det är där rolling-maskinen kommer in. Jag försöker skaffa lite lava och så är jag strax tillbaka. Så... Då var jag klar med det. Då kan du sätta water cells och lava cells här så får du obsidian. Det är del av industrial craft. Fan, inte visste det. Litet trick. Och sen så kör vi bara in det här för att få någon sån här sönderslagen obsidian. Du, jag rebars här nu. Ja. Aldrig tänkt på att skaffa en egen. Nej. Okej. Okay. Hur gör man dem? Det är typ lite pistons. Och sånt. De är inte särskilt dyra. Nej, pistons crafting table. 4 iron. Ja. Jag tror jag ska göra så här. Biogas. Har vi någon biogas här? Det borde finnas en motor som kan gå på creosote oil. Eller någonting. Jag vet inte. Man får så mycket av det. Ah, fel. Där. Ja, vad ska man göra av allt? Ja, precis. Du kan inte göra så mycket rails, behöver du inte. Liksom... Nej. Och man använder wooden rails. Nej. Man vill ju ha liksom något högre. Mm. Du får, alltså för att få så mycket av det så... Finns det ju så lite användning av det liksom. Ja. Oh, herregud. Så David. Nu har jag gjort vad du ville. Biogas engine. Nice. Så nu går det fort här. Nu har du dina rebars. Tack. De ligger i kistan här. Sådär, ja. Se, har vi någon mer? Oh.
Slut på cold coke. Får vi hämta mer? Hämta mer? Ja, jag har sparat i... Du vet, det tar 2 stacks cold coke och göra en stack, eller en halv stack, eller göra en, vad var det jag sa? 2 stacks cold coke. Ja, för att göra en stack med steel. Okej. Bara så du vet. Okej, det är bra att veta. Så det är bra att få blast furnaces, bara så du vet. Vad sa du? Det är bra 2 blast furnaces. Ja. Jag vet. Jag ska skaffa fler coal. Sån här coal. Vad heter det? Coal coke. Coke oven. Skaffa fler sådana också. Thank you, sir. Det var allt jag behövde. Så får vi mer av det. Och vi borde ha lite crushed obsidian. Yes, indeed. Lägger vi bara in det. Men straight out min yxa, tack. Så ja. Okej. Okay. Så sen klickar man bara på den. Alltså gör den här. För annars är det här för att hålla kvar receptet. Så där. Och så vill jag antagligen ha lite rebars. Lika bra att göra en hel del, va? Ja, hur många har jag? Jag ska hämta in dem. Tack. Går det snabbt nu? Rätt så. Tillräckligt snabbt för mig. Och så kommer vi behöva ett par såna här railbeds. Så det första jag tänker göra är booster tracks. Så för att göra booster tracks behövs fler såna här. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Så. Så och så. Och så får du stone ties, stone railbed. Du sätter det där. Du sätter reinforced rails runt omkring. Och så får du reinforced booster tracks. Och sen så kan vi också göra så här. Och så får vi lite reinforced track. Okej, oj vad vi producerar sånt. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Gör lite fler såna här. Stone rail beds. Och så sätter vi bara reinforced track på sidorna. Så. Klappat och klart. Då har vi alltså booster tracks, launcher tracks och reinforced normala tracks. Det borde vi kunna klara oss på. Det borde. Så nu får vi se var jag skulle vilja ha det här. Skulle jag kanske kunna ha det... Här borta. Jag får se. Det måste ju vara lätt tillgängligt. Så kanske här. Sätter vi 2 stycken sådana där. Sen sätter vi trä, eller faktiskt vi gör så här. Sen en sån. Och så går det runt så här. De ser rätt roliga ut faktiskt, de här reinforced tracks.
Vad var det de gjorde? De höll farten bättre eller? Nej, de är väldigt creeper explosive. Ah, just det. Biter inte på dem. Just det, för att ha ju typ nether och sånt. Mm. Och här har vi vår fina launcher track. Och ifall du högerklickar med din crowbar på den så får du upp dess options. Så force är vilken kraft det den kommer skjuta iväg dig med. Så ifall vi tar 30, vilket är max, så kan vi kolla hur mycket det är. Vi gör en knapp också. Lägger in seed här. Och jag kommer behöva 5 bitar järn. 4 en cart. Okej. Sätter den på där. Och så away we go. Oh, behöver den vara powered? Vilken? Ja, den behöver den säkert. Okej. Då får vi se till så att den blir det. Jag älskar att man kan sätta spakar upp och ner nu. Det är så mycket enklare. Och du kan gömma det mycket bättre. Okej. Försök 2. Oh Jesus, vad man flög. Okej. Okay. Man flyger och jättelångt. Här landar vi. Exakt där. Okej. Okay. Det är bra att veta. För då är det... Då är det nämligen här... Vi ska fortsätta. Så då är det... Här. Vi kan landa på en bit... Track, så här. Och så kommer vi att åka. Och så kanske igenom så här någonting, jag vet inte. Se om vi kommer fram någon gång. Kom ut på andra sidan. Hej! Där var det. Ah, perfekt, vi quarried. Så hade vi kunnat ha en liten uppgång. Så här. Okej. Okay. Så. Så kom man upp i djungeln. Och så upp. Och sen så skulle vi kunna ha en väg tillbaka. Se, var skulle vi kunna ha det? Här. Med en... Förresten, vi flyttar bak det en liten bit. Med booster här. Knapp här. Och jag kommer behöva mer stål. För detta definitivt. Jag sätter den här denna gången. Åh nej. Så. Då sätter vi dit den och så upp. Och på med spak. Oj. Hur går det för dig? Här är 1.3 block glitchiness. Men resten av detta, jag skulle kunna skaffa lite stål off camera. För det är ingen rolig process. Och kanske lite fler snare tracks. Och så ses vi nästa gång då vi förhoppningsvis kan börja lägga ut och få en loop gående. Så hoppas ni tittar då. Och så ses vi i nästa video. Hej då! Hej då!